Våren spirar, grönskan liksom alla andra livsformer vill ta plats, vill växa, vill blomstra och ännu mer manifesteras. Så min rekommendation till dig är att bli ännu mera medveten om de här vackra visionerna, drömmarna som finns inuti dig. De som kanske ännu inte har materialiserats i ditt liv. Där du på samma sätt som trädgårdsodlaren sår frön för att kunna låta växtligheter ta form. Så se om din egen inre trädgård och även den yttre för att ännu mer medvetandegöra vad du önskar kärleksfullt, lekfullt, glädjefullt bjuda in i ditt liv. Ännu mer magnetisera genom din fantastiska energi. Så den här tiden är en väldigt, väldigt bra tid att så de nya fröna, men också att ge näring till de fröna som redan är sådda. Det finns också en längtan som också tar form i den här tiden. Denna längtan handlar om ren själslig expansion. Den själsliga expansionen integreras mer och mera i var och en så kallade fysiska jag. Det sker en aktivering inom var och en som medvetet har designat att få ta emot dessa aktiveringar som handlar om att aktivera delar utav ett slumrande DNA för att ännu mera återgå till allt som vi redan är. Det betyder att få tillgång till all fantastisk potential som finns inuti. Att få tillgång till ännu mer fantastisk kraft och genom kraften få tillgång till allt som vi är. Skulle det vara så att du kanske har upplevt en tid av stor turbulens eller en längre period, kanske flera år av en turbulens emotionellt, mentalt, psykiskt, fysiskt, så kan starten för din expansion se ut på ett annat sätt. Där du ännu mera välkomnar medvetandet. Att medvetandegöra i ögonblick du kommer på dig själv att befinna dig i en energi som inte får dig på något sätt att må bra. Tvärtom. En energi som får hela dig att vilja vara på en annan plats. Eller önska dig vara utan. När du blir medveten om detta du på något sätt upplever som inte är behagligt för dig, så kommer medvetenheten in naturligt. Du medvetandegör hur det känns, hur det upplevs, vad du istället önskar vara en del utav i din skapelse. Du bjuder in närvaron och finner olika sätt att ta dig in i närvaron. I nuet så får du tillgång till all kraft, oavsett var du befinner dig. Så när du medvetandegör historierna, tankarna som ligger bakom ditt eventuella emotionella lidande, så får du samtidigt också möjlighet att kliva in i
närvarons kraft. Och när du kliver in i närvarons kraft så kan varken problem, situationer, upplevelser som på något sätt gör ont i det inre och kanske också smärtar i det yttre, dessa får inte plats i det eviga nuet. Upplevelsen kan finnas kvar, men självaste mentala och emotionella lidandet kommer att lösas upp. Och när du ser igenom detta så ligger all kraft i dina händer. Den närvarande portalen du är kan endast existera i närvaron. Och i ögonblicket du kliver in i närvaron upphör alla historier som tillhör ett illusoriskt förflutet, ett illusoriskt så kallat framtid. Det betyder att allt som finns och existerar är ett evigt, evigt nu. Nu, nu och ett nu. Det betyder att du i tanken kan gå tillbaka till historierna som du har upplevt i ett så kallat förflutet. Du kan gå framåt i tiden för att uppleva historier som du projicerar i en framtid som inte ännu existerar. Och oavsett bakåt, framåt, så kan du uppleva ett enormt lidande genom att ännu inte vara i en framtid du önskar eller att hålla kvar vid delar av ett förflutet som du inte längre önskar ska vara en del utav dig. Du förstår, i det förflutna så upplevdes allting i det eviga nuet. Det enda som fanns att existera var ett nu. På samma sätt i en framtid som du kan uppleva historier om, tankar om, som inte heller existerar annat än i nuet, där ögonblicket presenteras, så kan illusionen om dessa delar få dig att på olika sätt lida emotionellt, men också mentalt, fysiskt. Din kropp kan gensvara naturligtvis på de tankar som den delen utav dig skapar. Tänkaren, en del utav sinnet, en del utav mind, egot, som kommer ofta med historier. Och det är inte alltid dessa historier är sköna sådana, eller önskvärda sådana, eller välkomnande sådana. Vips så kan sinnet ha tagit över. Och när sinnet tar över så kommer historier som kan aktivera mentalkroppen ännu mer och aktivera emotionella kroppen ännu mer, vilket helt plötsligt börjar generera flödet av kemikalier, flödet utav en biokemi i kroppen baserat på förflutna upplevelser, förflutna tankar, förflutna känslor, emotioner som tidigt skapade dessa kemikalier. Och när du medvetet ser igenom det nuet som du upplever i formen utav lidande, inre smärta, obehag, rädsla, alla former utav emotioner som kan ses som mer eller mindre tyngre, oönskade. På samma sätt när du blir medveten om tankar, historier som fullkomligt flödar igenom dig, varav
dessa är allt annat än önskvärda, så får du en fantastisk möjlighet att välja om. Att välja att kliva in i nuet. In i det eviga nuet. Och en hjälp att ta sig in i nuet är att bli medveten om allt som i ögonblicket upplevs. Och att istället medvetet välja att kliva in i nuet med hjälp av kanske dina sinnen. Att gå in och använda sinnena som en portal att ta sig in i nuet. Eller så kanske du väljer att medvetet använda andningen som en fantastisk metod för att också ännu mera vara i kroppen. Fullkomligt närvarande med dina andetag och låta andetagen hjälpa dig in ännu starkare in i en upplevelse där fullkomlig frihet kan aktiveras. Genom denna fullkomliga frihet som aktiveras när du är fullkomligt närvarande i ett nu, så kommer också kraften att finna de bästa lösningarna på eventuella situationer, eventuella upplevda problem eller andra eventuella situationer som du på något sätt inte har kunnat se en lösning på. Och i nuet får du tillgång till precis all kraft. Och genom nuet så aktiveras delar av dig, hela ditt multidimensionella jag. Vilket leder till att helt plötsligt ser du lösningen. Eller du upplever vägen. Känner hur detta kan lösas på bästa möjliga sätt för dig. Så du förstår, all kraft finns i nuet. Det är egentligen allt som finns är ett enda existerande evigt nu. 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 Så, finaste underbara du. Använd den här tiden, oavsett vilken årstid du kanske finner den här videon och tar del av den, som ett sätt att påminna dig om att alltid kunna så nya frön. Att alltid kunna ge näring till de frön som redan är sådda. Men också bli medveten om den energivibration som på något sätt har försatt dig i en känsla som du inte önskar uppleva. Tillsammans med sammankopplade tankar, mentala koncept, trosföreställningar. Och när du ser igenom så aktiverar du en helt annan del av dig själv. Och i nuet får du tillgång till denna del. Och det är i nuet vi önskar vara. I nuet kan vi agera. Vi kan välja olika handlingar. Men de kommer ifrån en helt annan plats än det ansträngande tänkandet. Så du förstår att släppa taget, kapitulera. Att överlämna dig själv till det eviga nuet och genom detta låta dig bli guidad, bli ledd, att komma in och aktivera en mycket, mycket skönare upplevelse av verkligheten är en fantastisk, fantastisk fin start, en fin fortsättning som jag varmt kan rekommendera dig att leda in dig själv på denna väg
av nuet. Så finaste, vackra du, oändligt, oändligt med kärlek till dig. Du bär all kraft du någonsin kan tänkas behöva. Den finns inte utanför dig. Den finns inuti dig. Så, tusen tack för att du är du.